Även med Haaland och Ödegaard så är det inte någon större förhoppning. De är lite som polackerna. De snackar skit om sitt landslag så mycket de kan. Och allt är värdelöst och Norge kan inte spela fotboll. Det får man gärna göra på alla andra ställen utom i straffområden när man har planat emot sig. Ja. Den var dålig alltså. Vilket pappaskämt alltså. Måste ha lite pappaskämt med. Så nöjd när du sitter där också. Nu fick jag in. Jag trodde någon skulle skratta men nu... Frågan är då, vad händer med Chelsea och Manchester City? Det ryktas om att de ska degraderas ner till Championship. Och det går inte bara att straffa ett lag, då måste man straffa alla som är fel. Jag tror att vi kanske skriver upp snackstyk, tipset historia här. Där faktiskt min spik är mer understreckad än min skräp. Ja, välkommen till Uppsnackstipset med mig, Jonas Weimer, Anders Lindpar, Speltorsten och Bosse Pettersson. Hur är läget, Bosse? Ja, men det är strålande. Verkligen. Solen skiner ju i Svedala idag, så att det gör att man piggar upp sig lite. Det är ju tuffa månader framöver att genomleva, men idag skiner solen och vi har en härlig stryktipskupong framför oss. Lurig sådan skulle jag vilja säga. Det känns nästan som att det är 13 borta segrar, men det blir det ju inte. Ja, exakt. Vi ska komma in på raden, men det är som du säger, det är många favoriter på bortaplan och den är ju lite läskig. Anders, ja. Du ska ju snart till Doha, hörde jag. Så du får lite sol i alla fall. Ja, precis. Jag och Hasse Eskilsson, Bubba, då. Vi åker ner och ser asiatiska mästerskapet där. Massor med sköna matcher. Det är Jordanien och Oman och de där sådana här länder och Kina. Så att vi åker en vecka till Doha och kollar på det. Det ska bli jätteroligt. Vad fan är det, mitten av januari? Grymt, härligt. Och Speltorsten, hur är läget i Norge? Jag tänker, Norge, de missar ju återigen mästerskap. Är det dystert när du går på gatorna? Inte alls. Norrmännen har redan gett upp det norska landslaget för 20 år sedan. Så även med Haaland och Ödegaard så är det inte någon större förhoppning. De är lite som polackerna. De snackar skit om sitt landslag så mycket de kan. Och allt är värdelöst och Norge kan inte spela fotboll. Är det ett större fiasko? Vad säger ni, Anders och Bosse? Är det större fiasko att Norge missar EM än Sverige? Alltså? Nej. Det är större med Sverige. Ja. Vi är ju trots allt storebror. Boa, vad säger du? Ja, jag tycker det är lika dåligt. Så Norge har ju kommit ändå ganska långt när det är sin fotboll. Har några världsstjärnor. Sverige, så vi borde ha varit där båda två. Nu är det ju Danmark som är den vi får följa. Jag vet inte, Finland är vi där också i något playoff-möjlighet. Ja, exakt. Jag vet inte när det lottas. Det är väl inte klart vilka de får möta. Nej. Eller? Det blir spännande att följa dem i alla fall. Men vi har hamnat lite efter i skandinavisk fotboll. Vi har Danmark då, så vi får hoppas på annars. Ja, danskarna ska vi hoppa fram. Men jag har en fråga till Anders angående. Jag hörde någonting om Hans Eskilsson. Ja. Har han kvar krullet fortfarande? Nej. Det ska jag ta på det. En jävla snabbis. Det är bara 7:e år så byter håret celler. Och klipper man precis håret i de här cellerna, då kan man få en delning på cellerna. Så att han vart ju rakhårigt efter han har klippt sig. Det låter som ett jävla prillskämt, men det är faktiskt sant. Så att han tappade sitt krull där när han klippte sig några veckor efter, så vart det rakt då. Det är intressant, för jag har ju samma sak. För jag har ju krulligt hår jag också. Eller, ja. Men det där är... Finns det något tvärtom? Ja, det blir krulligare. Så att, han tappade krullet på det. Men om det finns något tvärtom då, att man kan klippa sig så att man blir krullhårig också. Ja, men det hände mig. Ja. Det hände mig. Jag hade locket hår och sen blev jag fullfräs Eskilsson i Bayern eller vad fan det var när han hade det krullet. Så helt plötsligt fick jag massa jävla krull när jag var 22 kanske. Och så tappade jag det sen. Men det är därför någon frisör eller någonting som kan utveckla. Men det var Hasse berättade för mig att han hade fått det förklarat för. Så att så var det. Så nu han är ju rak och fin nu liksom. Han är inga krull. Vi får ta in en frisör i stämning. Så att vi kan reda ut det här. Jag ställer de mest konstiga frågorna på uppsnack. Men det är så när man drar upp massa klassiska fotbollsspelare här och namedroppar massa. Då måste man få svar på frågor. Alltså, jajamensan, du fick ett bra utvecklat svar. Nu ser vi förra veckans kupong i bild här, va?
Vad säger vi om den här? Vi hade ju en del bra tankar här med framförallt Turkiet då, som ni pratade upp, som vinner mot Tyskland borta. Min spik är tung. Forest Green leder med 2-0, tappar till 2-2. Ja. Men vad säger vi annars om raden här? Du får ju 10, Bosse, så den var ändå godkänd. Ja, brände väl någon där, något dubbel jag hade och sådär. Nej, men 10 är väl liksom, det är väl där vi måste vara. Nej, men det var ju en lurig kupong med League 1 och League 2 och så lite landskamper. Så att nu tycker jag kupongen känns betydligt fräschare när vi är tillbaka där det ska vara. Men, Ja, nu är det ju Premier League tillbaka igen, som sagt, men... Jag gick ju tungt in på Stevenage här också, eller på Lincoln, skrällen här, kryss 2 körde jag på alla mina, men det höll ju inte riktigt hela vägen tyvärr. Nej, jag var uppe och nosade på 11 där, ovanför skamgränsen. Jag hade 1-2 på Forest Green, där var 2-2, ledde med 2-0. Sen tog jag bort kryss i Kosovo i direktsändning och satte den på Lincoln. Det var, det var inget, det är mitt fel. Fel och fel, men 10-11, det är väl saksamma. Jag har ju haft 12 tre veckor i rad, så får man 9, så det känns lite bitter. Jag hade 10 och 11 på alla mina system förra veckan faktiskt. 11 på 2. Jag vill inte kolla vad jag missar på. Det är inte där vi vill vara. Vi vill vara på 12-13 i alla fall. Och det förhoppningsvis kommer det den här veckan när vi har Premier League tillbaka, alltså. Sex matcher från Premier League och 7 Championship-matcher. Äntligen. Ingen jackpot, men kommer ju bli bra omsättning här i alla fall, kan vi räkna med. Jag fått en fråga också från Christer. Det kanske är bäst riktat till dig, Bosse. Man ser aldrig några lag som spelar med Libro längre. Skulle det fungera i dagens fotboll? Vad säger du? Libro? Utet? Ja, alltså det går ju vågor med fotbollen. Vi ser ju nu när det börjar liksom bli mer och mer inslag av markeringsspel, vilket var liksom borta helt ett tag. Det här med att spela liksom med en backlinje högt och ligga på ställa offside nu med VAR och sånt där, så att en libero, det var ju en spelare som spelade bakom en backlinje och tog ganska rejält djup och tog liksom alla långbollar och sånt där. Jag tror att den är borta liksom i alla fall i toppfotbollen, men den bästa libero vi hade under den här tiden som jag har varit med, det är ju Franz Beckenbauer som spelade i Libro i västtyska, som det hette, landslaget, och också i tillsammans med Schwarzenbeck hette han ju, en bra markerare där. Nej, jag tror, vi har ju mycket Libros på mittfältet numera, men så att jag ska täcka upp framför backlinjen. Nej, inte den i den benämning eller betydelse som jag tror frågeställaren, så tror jag Libro har tjänat ut. Det var ett långt så. Nej, men det var länge sedan man såg dig i de absoluta topplagen här. Men Anders, ni spelade väl med det när ni hade... Var inte Jocke Björklund lite Libro och Patrik Andersson gick på de här? Nej, vi hade en rak backlinje, men Jocke var så otroligt snabb. Så han kände som att han var Libro fast han... Ja, han var snabb och han var lite sämre på fötterna än Patrik. Patrik styrde alla uppspel medan Patrik var lite långsammare, så Jocke fick ta alla djupledslöpningar. Nu gjorde det ju fantastiskt tillsammans. Det var ju liksom en av de bästa backparen som har funnits i svensk historia. Så att de delade upp det där bra. Men nu för tiden så kör man ju en Libro fast det är framför backlinjen. En stedare. Så att spelsystem har ju ändrats. Så att jag tror inte som Bosse att det inte skulle gå att ha en Libro bakom en backlinje numera. Det tror jag spelarna skulle vara alldeles för smarta för. Ja, men då har Christer fått svar på den frågan. Vi kommer nog inte se Libro än på ett tag, om de inte gör om offside-regeln då kanske på något sätt. Veckans snack, ska vi ta det här lite snabbare? Det känns som att vi har tjatat ut det här med landslaget nu, men jag såg att oddset på Högmo nu är 1,85. Det är alltså större chans att han blir tränare här, speltorsten, norska tränaren här i Sveriges landslag. Alltså 1,85 oddset, är det spelbart, Tony? Ingen aning, jag har ingen koll på vem som skulle kunna ta över det svenska landslaget, men jag har ju ändå, känns lite svårt att ta in en norsk så sett, eller? Blir inte det konstigt? Som svensk. Dansk köper jag, dansk, för det danska storheter i fotboll, men vill vi verkligen sjunka så lågt och ha en norsk tränare? Ja, bara han är bra så spelar vi ingen roll vilken lämning han är. Är det Reinfeldt som ska sälja in det här nu?
Ja. Det är en bra kandidat i alla fall, tycker jag. Mm. Ja, vi får se om det blir Högmo. Det känns ju som att det kanske blir det. Sen har vi också, ja, bra rutin, tyvärr, ja. Anders, Everton. Mm. Kolla på Everton, de har ju ramlat ner under det. De får ju 10 poängs avdrag här. Ja, men det är inte skuret i sten. Nej, de har överklagat. Ja, det är massor med appeals här. Och frågan är då, vad händer med Chelsea och Manchester City? Det ryktas om att de ska degraderas ner till Championship. Och det går inte bara att straffa ett lag, då måste man straffa alla som har gjort fel. Och det är det de håller på att reda ut nu då. Jag tror till slutändan att de kommer ta bort Evertons minuspoäng. För att de kommer inte straffa City och Chelsea, det tror jag inte. Men vi får se vad som händer där, det är väl inte klart än på ett tag. Jag gillar att du plockar fram text-tv, alltså. Det är legendariskt. Ja, text-tv är ju legendariskt. Den här fredagen börjar ju bra. Sverige var ett fiasko, Norge var ett fiasko, men största fiaskot kanske är Brasilien just nu på en sjätte plats, alltså i sydamerikanska kvalet. Men det är ju ganska enkelt att ta sig till VM från Sydamerika, så att vi, Bosse, det här klarar väl Brasilien ändå även trots hur det ser ut just nu. Ja, det gör de ju naturligtvis. Men det är klart att det är lite skakigt. Torskade senast mot Argentina hemma, va? Var det inte så? Ja, exakt. Oh. Inte den är på 30 år eller? Men det där ordnar ju till sig i slutändan naturligtvis. Men världsfotbollen på alla nivåer blir tajtare och tajtare, som vi har varit inne på förut. Alltså, alla lag lär sig de taktiska nyckelorden och utbilda sina spelare, så att det blir svårare och svårare att vinna fotbollsmatcher. Mm. Venezuela verkar hitta något. De spelar 1-1 mot Brasilien, ser jag där, och är ju med för att gå till VM. Det var nog inte, har de någonsin varit med? Ja, de var väl med när, vad heter han som var stjärnanfallare där? Jag kommer inte ihåg att de var. Ender, ja, jag kommer inte ihåg, men de har varit med, har de varit, men det är ju inte så frekvent. Chile har ju ramlat ner däremot, långt ner också. Paraguay som har varit bra förr i tiden. Lilla Uruguay också med 4 miljoner invånare tar sig alltid till VM och egentligen. Mm. Det är ju starkt. Sydamerikas Kroatien. Ja, ja, de har bra utbildade spelare, har de alltid haft. Mm. Och den sista snackisen måste ju bli stormatchen Utsikten BP. Jag gillar att de har tagit en bild där från fullsatta läktare. Det kommer vi inte se i den här matchen. Men det är ändå spännande. Mm. Den här kvalmatchen. Vad tror vi om? Kväll. Ja, fredag kväll. Ja, först. Jag har ju varit nere och sett Örgryte mot Utsikten. Och de får ursäkta alla Utsikten-supportrar om de tittar på det här. Men jag tror att de inte har en chans mot BP. Jag har sett BP i många bortamatcher. Bland annat mot AIK, Hammarby, Djurgården. Där de har spelat ut alla Stockholmslagen och släppt in mål i 90 plus, va? Jag tror att de är chanslösa här. Jag ska själv gå på måndag kväll och se BP mot Utsikten. Men jag tror att BP klarar sig kvar. Mm. Jag tror att de vinner med ett par bollar i den här första matchen. Alltså, Utsiktens sista 2 månader sedan de förlorade mot Gais. Eller var det Brage? De fick rött kort och förlorade 3-0. Ja. Den och var efter sjuk. Det 3-0. Så var det ju 5-6 matcher utan poäng. Och det såg ut som att de inte ville gå upp till Allsvenskan nästan. Mm. De kunde ju inte vinna och ta poäng. De hade 7 matcher utan vinst. Sen vann de ju den här viktiga mot Öster. Ja. Nej, men jag kan säga att det är ett spelskickligt lag. Men jag tycker att det är lite tunnbröd i hela laget. Det finns ingen riktig styrka. Liksom. De är väldigt skickliga spelare, men de har ingen tyngd. BP har en större tyngd i hela laget. Bosse, får jag höra ett resultat? Ja, men det som, alltså det är ju, kvalmatcher lever ju sitt eget liv. Det kommer ju hända saker i de här 2 kvalmatcherna som ingen människa kan drömma om. Det kommer det ju göra, det vet vi. Och vem det talar för och så vidare. Men så finns det en faktor till, tycker jag, som borde skrämma BP lite. Jag håller liksom självklart på att Brommapojkarna ska vara kvar i Allsvenskan som förening. Men Utsikten är en förening och ett lag som har allt att vinna, ingenting att förlora. Och har säkert känner att de har hela fotbollssverige emot sig. Så att på det sättet så är de en giftig motståndare. Och jag har också tittat på vad de har för spelare. Det här är ju många spelare som har varit med på olika nivåer hit och dit och fått en liksom en liten ny chans. Så att det är en giftig motståndare.
Men jag har också sett BP en hel del under året och det finns kvaliteter som gör att jag tror att de fixar det där dubbelmötet och har ju hemmamatch som Anders var inne på måndag. Så att, mycket talar för BP, men det är giftigt. Oj, oj, oj. Mm. Ja, det blir någonting att följa alltså ikväll, 19.00. Spännande. Vilket bra odds jag fick igår. Jag fick Brommapojkarna till för 2.05 igår kväll. Oj. Mm. Igår kväll? Så det var ju bara att slå till. Ja, en 80 såg jag igår. Ja, det var ju när vi satt och diskuterade där. Men sen när jag skulle kolla lite spel för dagen, då såg jag att de hade gått upp. Så jag klippte dit 4 unit på Brommapojkarna. Vi kan gå tillbaka till en snabbis. Venezuela har aldrig spelat ett VM. Det är så? Ja, men förlåt. Mm. Jag blandade ihop. Fact check. Ah, okay. Ja, men det är inte lätt. Anders. Mm. Men de har varit rankad 25 i världen faktiskt. Ja. Mm. 2019. Nu har de rankat 49. Då. Undrar om det är något lag som har varit rankade så högt och aldrig spelat VM. Det känns... Nej, precis. Ja, men vi kastar oss på den här kupongen. Alltså 6 Premier League-matcher, 7 Championship-matcher. Och vi börjar med match 1. Brentford-Arsenal här på Brentford Community Stadium. Det är kvällsmatchen här. Arsenal som klev in i vila här efter 2 segrar mot Sevilla och Burnley. Och Brentford hade också en trevlig tid här innan vilan. Man hade ju 9 poäng på de 4 sista matcherna. Även om man förlorade mot Liverpool då, 0-3. Vad säger vi om den här matchen, Tony? Uff, jag har spikat Arsenal. Men det var ju mycket på att just nu såg jag inga direkta spikar. Så att jag måste sätta mig in ganska kraftigt här nu och se efter landslagsuppehållet. Brentford blir väl gynnade lite där för de har väl mindre spelare som har varit runt omkring i världen. Arsenal kommer med en hel drös som kommer från Sydamerika och psykisk tuff förlust mot Argentina. Det är ju inget som du vill, som brasse vill ju aldrig förlora mot Argentina. Det är ju när världens spädbarns död nästan. Det är ju det är inte bra liksom. Jag vet inte hur de här diverna ser på saken om de går vidare, men det är klart att det är tufft att komma tillbaka och ska möta Brentford som det är inget lag man sopar under mattan, men jag har spik på de här upp till 60% här satt och det kommer ju få ändras rätt fort det här till kryss 2. Jag ser redan nu den sticker iväg liksom. Ja, vi får se vart det landar. Det är ju brassarna Jesus, Martinelli och Machales här som har spelat natten till onsdag, Anders. Och sen har man restiden då också så att det påverkar ju förstås de här tre. Ja, men lite gör det, men det som är inbyggt i en sydamerikans DNA, det är att resa. De reser jämt och ständigt, det där kan de. Och fysiken har de där. Det kan vara en liten mental trötthet. Men just för Arsens räkning så tror jag att Arteta, han har koll på det här med deras mentala hälsa och bygger upp dem inför den här matchen. Jag tycker det är en jättesvår match det här för Arsen. Det är liksom, det är upp till bevis här nu. Ska Arsen vara ett topplag, då måste man vinna den här svåra bortamatchen. För det är verkligen en svår bortamatch. De spelar mycket hårt. De har ju för sig bara förlorat en match av 6 möjliga hemma. Så att det är ingen lätt motståndare för Arsenal. Samtidigt som Arsenal, de har förlorat sina 2 senaste bortamatcher och har 1-4 i målskillnad. Det känns för mig som att Arteta i år är lite mera destruktiv på bortaplan istället för att släppa handbromsen som man gjorde förra året. Jag kör som Tony, en spik 2 här. Arsenal är bättre på alla positioner. Jag tror att de får ihop psyket och de är vältrimmade de här killarna. Brassarna är tillbaka. Arsenal känns bättre för dagen helt enkelt. Så 2 är spiken. Mm. Ni tar varandra i hand och Bosse, du och jag tar varandra i hand med kryss 2 här. Vi vill ha med krysset. Ja, nej, men det är ju bara att lyssna på de här 2 argumentationen. Så säger ju båda 2 att det är en stentuff match. Och jag förstår samtidigt, för att det inte är lätt att hitta spikar på den här kupongen, så är det ju naturligtvis lätt att hoppas och tro på Arsenal. Men jag tycker det finns saker som är nämnda som talar emot det. För det första är det ett derby. Derby lever alltid sina egna liv. Brentford är bra på hemmaplan. Arsenal är lite skrynkligare på borta än hemma. Det är inte bara de här sydamerikanerna som har åkt, utan det är ju så att det är andra spelare som har spelat landskamper också i Arsenal. Så att det finns en del i luften som talar för att det där kan bli en riktigt jämn match. Så att jag har kryss 2. Jag hade egentligen velat helgardera den där. Det finns inga helgarderingar kvar alltså. Nej. Nej, men jag håller med. Det som ska sägas också är att målvakten här i Arsenal, Raya, han får inte spela den här matchen för han är utlånad från Brentford, men man har ju Ramsdale också, så att
Det är väl en likvärdig ersättare ändå. Ja, det går det också tillbaka, men har inte spelat sen i slutet på oktober eller första november hoppar han in senast. Att han kanske är lite ringrostig också, om man ska se det så. Saliba kan spela målvakt och back samtidigt om han är med. Det är lugnt. Han är överallt. Exakt. Ja, vi får väl följa procenten. Det kanske blir det som blir lite avgörande. 60% sa du, Tony. Det kanske är en bra gräns alltså för vad som är en bra spik också. Sen är det också som Bosse säger att det är svårt att hitta spikarna på den här kupongen. Så att alltså varje gång jag hör Brentford, varje gång jag hör ordet namnet Brentford i en match, då tänker jag att det är slutresultat 2-2. Ja, jag blev lite förvånad. Du älskar ju Brentford. Jag blev lite förvånad över spiken här, men vad spännande. Ja, men det är bara för att det är massa danskar, vet du. Det är det. Mm. Lilla Danmark. Ja, dansken här i Brentford är ju skadad. Da Silva, Hickey också borta och Schade. Annars är truppen intakt. Och Tony då förstås, men han har några månader kvar på den där avstängningen. Ja, han sitter på Bet365 nu och live spelar i Indonesien. Han spelar på 2-2 i den här matchen kanske. Ja. Ja, men då går vi vidare till andra matchen här. Newcastle mot Chelsea. Popcornmatch på St. James's Park 16:00. Newcastle som hade det otroligt tungt här innan vilan. Två raka förluster mot Dortmund och Bournemouth. Med en trupp som såg väldigt sliten ut också. Chelsea däremot betydligt piggare. Vann ju mot Tottenham. Och så kryss i den här vilda 4-4-matchen, Bosse, mot City. Den kommer man ju ihåg fortfarande. Kan vi få se något liknande? Lite modern klassiker nästan. Ja, så, nej, men, jag tycker att så som jag känner med tabelläge och med form och om man tittar på vad de har gjort så luktar det mycket mål i den här matchen. Jag har svårt att se att det här är 0-0-match eller 1-1-match. Jag tror att det kommer bli en hel del mål. Newcastle har ju en del skador, inte minst på sina målskyttar. Chelsea börjar ju liksom, alltså det här nya laget som Pochettino har fixat till med så många nya spelare, så kan man ju liksom se trenden på något sätt, att det har sakta men säkert blivit bättre och bättre. Och matchen mot City senast var ju trevlig att titta på. De har gjorde mycket mål matchen innan och sådär. Så att jag tror att det här blir ganska öppen. Jag tror inte att någon av coacherna eller spelarna är nöjda med att kryssa den här. Så att jag har gått på 1-2, för att vi vet ju att Newcastle är ett väldigt starkt, extremt starkt lag på hemmaplan. Men Chelsea har fått igång sina växlar. Alltså, så att 1-2 är mitt utgångsläge i den här matchen. Mm. Anders, hur känner du? Ja, men återigen, det är en klurig match. Nu, du nämnde, de har inte spelat bra på sistone i Newcastle. De har haft otroligt många skador. Det har ju också Chelsea, så att det är stora avbräck och det är stora frågetecken. Så här, är de spelklara eller ej spelklara? Det måste man titta på laguppställningen innan man sätter sitt slutgiltiga tecken i den här matchen. Tittar man på Chelsea så har de spelat bra. Men varför har de spelat bra, grabbar? Det är för att de har spelat på hemmaplan 4 av sina 5 senaste hemmamatcher. Det var bara den här konstiga matchen mot Tottenham som de vann med 4-1 med två röda kort. Nu ska de åka till St. James's Park och där är det inte lätt att ta poäng. Så att jag utgår från att det blir kryss i den här matchen och lägger på ettan på Newcastle bara för att det är hemmaplan. Jag tror att de inte kommer vika ner sig. Nu är det en stor match och då kommer de här stjärnorna att spela bra fotboll. Så att Chelsea tar jag bort enbart för att det är bortaplan, för de är lite... vad ska man säga, jag brukar ju ha uttrycket släppa handbromsen på hemmaplan. 4 av 5 hemmamatcher, det talar sig tydligt språk, och där är de bra, borta är lite sämre. Jag drar en chansning här att spela 1-1. Och Tony, du helar också den här matchen? Ja, jag har helat den här, men det lutar ju mot 1-1 i den här matchen, för jag tycker ju att även om Chelsea är på G, men det är som sagt lite spelschema och tillfälligheter, och City bjöd ju bort mycket i den där matchen, förra matchen också. Även om Chelsea är på uppgång, så om man tittar på själva laget, alltså ja, dynamik och sånt där, så är ju Newcastle flera nivåer över Chelsea i nuläget. De är mer sammanspelta, de har haft mycket skador och avbräck här och där, men ändå löst positioner och spelare kommer in och vet exakt vart de ska spela, hur de ska spela. Ja, så
Om vi får ner procenten på Newcastle till under 40 så skulle jag kunna tänka mig att spika dem faktiskt. Nu ser jag att oddset är på väg upp på Newcastle. Men det är väl en av de här få gångerna där folket, eller liksom där oddset går uppåt fel. För de ser mycket blint på Chelsea senaste matcher och kanske då 4-4 mot City. Men borta Newcastle, svårt att se tvåan glida med här. Alltså. Så den till 31% nu kan man rata bort. Jag skickade ju raderna till er här, men jag har ju spik på Chelsea. Det står fel i grafiken faktiskt. Jag har faktiskt spikat Chelsea i den här matchen. Du ser. Sen när du får höra experterna, då ändrar du på en gång. Nej, men ändra inte den, Jonas. Nej. Nej, men jag tycker Chelsea är på uppgång, och man har ju färre och färre skador i laget här också. Spelare som kommer tillbaka, jag är helt inne också på Bosses linje där med Pochettino, börjar få ordning liksom på laget. Att det tar lite tid när man har så mycket nya spelare. Och Newcastle, de har ju fortfarande otroligt lång skadelista. Det är massa spelare borta fortfarande. Framförallt då Callum Wilson som har varit viktig längst fram, och Isak är osäker i formen här. Han har inte spelat på ett tag, kommer tillbaka nu och ska direkt spela 90 minuter. Det tror jag inte riktigt på. Och sen har man ju brassar i Newcastle också här. Viktiga. Exakt. Bruno Guimarães och Joel Linton som har varit i Brasilien och spelat. Joel Linton drog på sig rött kort. Han spelar inte så mycket. Men det är ändå restiden här. Det är två viktiga gubbar för Newcastle. Och så tror jag också Chelsea. De har ju ingen Champions League. Det har ju Newcastle att tänka på. En väldigt viktig match nästa vecka för Newcastle. Och Chelsea som ligger i mitten av tabellen. De kommer ju bara gasa nu. Jag tror inte de backar inte hem för en poäng här, utan det kommer ju bli en öppen match tror jag, med mycket mål. Och jag har en liten känsla för Chelsea också med anfallsspelet ser bra ut. Jackson, 4 mål på de senaste 2 matcherna. Sterling ser het ut, och Palmer också. Det är 3 gubbar i form. 7 mål har de gjort de senaste 3 matcherna tillsammans. Så att det är ett vasst anfallstrio här också. Jag har en bra känsla för Chelsea, men sen kan det ju förstås, alltså Newcastle borta är ju en svår match, men i det här läget är det tacksamt tror jag ändå. Jag tycker det är kul att du nämner unge Jackson där. Jag har sett honom en hel del. Jag tycker det ser ut att vara något riktigt, riktigt bra på gång där. Annars har ju varit deras bekymmer att liksom hitta en bra nya, men han ser riktigt, riktigt vass ut. Så att jag tror att du är rätt ute, Jonas. Ja, jag tror att de ser det som en skadeskjuten kråka här som man bara ska slakta helt enkelt. Så att... Ja, det var en rolig grej. Spikar. Ja. Den var dålig alltså. Vilket pappaskämt alltså. Måste ha lite pappaskämt med. Så nöjd när du sitter där också. Nu fick jag in. Jag trodde någon skulle skratta, men nu. Ja, men den är bra. Den var för usel alltså. Okay. Ja, vi går vidare då. Eller vill ni ha en till pappaskämt? Nej, vi går vidare till Swansea Hall. Match 13 på kupongen här, Championship. Swansea som går tungt just nu. Förlust mot Ipswich innan uppehållet. Och man har ju bara en vinst de senaste 5 matcherna. Hall däremot, de tog en ny vinst mot Huddersfield här. Och är uppe på samma poäng som playofflagen här. Anders, vad tror vi om den här? Är de att räkna ja, med? Alltså båda de här lagen, de varvar ju vinster och förluster hela tiden. Man får aldrig någon riktigt koll på de här lagen, och Hall är ju ett svårspelat lag. Hall är i och för sig lika bra borta som Swansea är hemma, kollade jag upp, 13 poäng. Så att, det kan väl det att älska i sån statistik. Jag har kryss 2 i den här matchen, för att Swansea har nu 3 raka hemmamatcher utan vinst. Och det är någonting som händer på hemmaplan där de blir lite stressade, om du är publik eller vad det nu är. De har bara lyckats göra ett mål. Hall, de är mästare på att stänga matcher. Det är lite som Malmö var i hockey en gång i tiden. De är så här äckligt disciplinerade. Och jag har kryss 2 här för att tittar man på inbördesmöten så kryssar de många gånger när de spelar mot varandra. Och så lägger jag på 2, för jag tycker det är bra procent. Så alltså jag går mot Swansea här. Och tippar X2 på halvan. Ja, spännande. Det är ju du också inne på, va, Bosse? X2. Ja, men liknande resonemang. Jag kikade igenom hela säsongerna där. Och Swansea har ju haft, de hade ju en mellanperiod där de gick ganska bra, men började ju dåligt. Och det är ju svajigt. Alltså, sen jag lyssnade av lite också coachen där, Duff, som berättade att de har inga spelare liksom på väg tillbaka, utan de väntar på några, ja, Joe Allen och några till där. Så att, och Hall har ju gått ganska tungt och bra tycker jag på slutet och han senast och sådär. Så att
Men visst, vi skulle man vilja ha haft en helgardering där också. Som på 10 andra matcher. Men jag fastnade också för kryss 2 till slut. För att känslan är att Hall är lite fräsch här för dagen. Mm. Tony, du kör ju emot gubben här. Ett kryss. Ungdomen är vis, säger man. Nej, jag vet inte. Är det jag, är inte ens ungdom längre. Men Swans är, det är inget, jag har inget att tillägga de här rutinerade rövarna. För de är helt inne på rätt spår. Men jag kör ett kryss. Jag utgår från krysset. Det är nog en sån match. Men det är två svajiga lag här. Det är det. Men jag tror att Swansea kan lyckas stänga igen den här matchen. Hall stänger igen matchen. Båda stänger igen matchen. Och det händer inte mycket här. Så kryss tror jag det blir. Men frågan är vem av dem som kanske kan dra det längsta strået här. Som det ser ut nu så håller jag mig till hemmalaget här. För vi kan ju inte ha 13 borta segrar heller. Så det var lite det jag fick tänka på. Vilket av lagen här som kan faktiskt vinna hemma på de här 13 matcherna. Och då tänker jag att Swansea känns ju bra ut där. För nykomlingarna i Premier League. Alla nykomlingar är väl hemma här. Och de får ju det tufft liksom, mot sitt motstånd. Jag tror inte de kryper någon vinst. Jag måste hålla på någon etta här. Och jag får nästan ta med Swansea där. Mm. Jag hade bara två tecken kvar till den här sista matchen och kunde inte riktigt bestämma mig vilken sida. Jag tänkte jag skulle höra vad ni sa först innan jag bestämmer mig. Men det låter ju läskigt om du tror på kryss då, Tony. Men jag kollade lite också på senaste 10 matcherna för lagen när det bara blivit ett kryss. Så att, men de är inte så målglada heller, så att den är lite läskig. Nej, men, ja, men inbördesmöte så har de 3 kryss av 5, så att, det har de. Ja, och då lutar jag kanske lite mer åt Hallhållet om jag måste välja sida. Mm. Så det kanske får bli ett kryss 2 för mig där. Men det är farligt att byta när man har bestämt sig på den här kupongen. Det har vi sett. Alltid när vi byter så går det ju fel. Det är livsfarligt. Ska vi kolla på hur raden blev nu här? Här ser vi ju hur... Här ser vi nog rätt rad, ja, med Chelsea spik på mig här. Men Bosse, ska du börja med din spik? Ja, det gör jag gärna. Nej, men det var ju sen läggdags igår och lite vaken under natten. Är det verkligen Southampton som ska ta den där tvåan? Alltså, ja, vi har ju varit inne på bortalagen här nu då, att det är mycket favoriter där. Och jag letade och så till slut så kom jag fram till att det är klart att det är Southampton som vinner. De har gått jättebra. Lite av det här också, man åker ur som Premier League-lag, det tar lite tid att ställa om, men nu är maskinen igång, den går på alla cylindrar. Och Huddersfield är ju inget lag som skrämmer, de har ju en skrämmande seriematcher. Så att jag bara konstaterar att jag tror att Southampton är ett betydligt bättre lag, statistiken talar för det. Jag är medveten om, och jag har sagt det så många gånger, att tippa emot hemmalag i Championship, det är inte roligt. Men ibland måste man bryta liksom, det man har i skallen också. Så att, jag går på Southampton och tror att de vinner den här med något mål eller par. Mm. Ja, det är nog säkert en bra spiken då på kupongen här. Anders? Ja... Jag var inne på samma spår som Bosse där med Southampton, men när jag såg att han skulle ha spiken, då ändrade jag mig och tog Preston istället. För jag tror på Preston i den här matchen. De är väldigt, väldigt bra hemma, samtidigt som Cardiff är lite sämre. De är lite sämre, de har lite kämpare nu på bortaplan. Så jag tror att spiken till 55% här... tycker jag känns bra. Cardiff har ju ändå 2 raka utan vinst, medan Preston har 2 raka vinster. Så att jag tror att Preston kan, och de är erkända bra på hemmaplan, så jag tror Preston i den här matchen. Mm. Tony, har du någon spik? Nej, jag kör spikfritt system idag, det är lika bra. Nej då, jag kör Lite som Bosse här, leta och jag var inne på Southampton också, men jag tyckte procenten stack iväg. Preston stack iväg också procenten, så jag gick tvärtom där och hamnade,
Ja, som lite på Arsenal där, men den är ju också i någon form av balans om det blir spik eller inte. Så då står det mellan Crystal Palace och Sunderland. Och jag tror Sunderland kan bli bra procentuellt till slut kanske. För jag tror att folk kanske laddar på Plymouth här på, av någon anledning, önsketänkande. Så jag har valt Sunderland som min spik. Men... Mm. Det kan hända mycket på 24 timmar här och sådär, vi får se då. Men just nu, men som Bosse sa, spik 2 i Championship, det är ju, det är ju som att ta en käftsmäll av The Mauler liksom. Vi har ju 2:an allihopa där på Sunderland med i alla fall, men ja, det känns lite läskigt, men samtidigt så är de ju med ett bättre lag i alla fall i den matchen. Jag tror man måste gå och bryta ner hela den omgången på nytt och så helt enkelt jaga värde, och därför det kan bli riktigt bra utdelning alltså, om man. Jag kollade här, jag blev lite intresserad nu när du sa spikfritt. Om man kör 13 halvgarderingar, Anders, vet du vad det kostar? Det är ganska fint. Nej, måste vi kosta uppåt 600 000? Nej, det är faktiskt bara 8 000 på halvgarderingar. På 13 halvgarderingar, 8 000 kronor. Det är ganska trevligt. Men då är det inga hel heller då, förstås. Oj då. Jag kollade upp 13 helgarderingar. Det är en och en halv miljon i alla fall. Men jag tror det var mycket mer än så. Ja, exakt. Ja, 13 hel. Det skulle vara något. Och ja, det är 1,6 miljoner måste lägga ut. Men jaha, 8 000. Okej. Okay. Mm. Men då har man inga hela heller. Så att... Nej, det är inget bra. Usch. Jag har ju pratat upp min spik redan. Jag går på Chelsea här, det är en låg procentare, men en spännande spik i alla fall att välja här. Framförallt om procenten står som de gör just nu på Newcastle, som är ganska så överstreckade här. Toppmatch. 1-2 är säkert också bra, men jag väljer ändå att gå på Chelsea helt enkelt. Men det är inte många matcher vi har som är identiska med varandra. Det är ganska skillnad här. Det är... Någon spik och så någon halvgardering. Annars är det ganska utspritt. Ja, exakt. Det är Brighton vi går kanske lite. Kryss 2, det är jag som spikar där. Men annars är... Anders, har du någon skräll då? Ja, men jag tyckte om när du sa så här. Jag har feeling för Chelsea. Lika stor feeling har jag för Burnley den här gången. Jag får sådana här liksom uppenbarelser ibland. Allt talar emot Burnley. De har 6 raka förluster på hemmaplan. Och de är skrattretande dålig form. Lika bra som de var i Championship förra året, lika överlägsna, lika dåliga är de i Premier League. Jag tar bort krysset, jag kommer ju att spela 1-2 i den här matchen. För att West Ham, de är ju lite vanskliga på bortaplan, de är bättre hemma. Jag tror att man, ju mer man förlorar, desto närmare kommer man en vinst, brukar man säga. Jag tycker att den här Burnley 22%, att de bör ha lite flax någon gång, alltså... Det kan vara något rött kort hit och dit eller ett tidigt ledningsmål. Så att då vill jag verkligen ha med Burnley till 22%. Jag tror att den ska man i alla fall inte ta bort. Men jag har 1-2 på den här matchen. Och min skräll blir Burnley. Mm, ja, spännande. Jag går ju också åt det hållet i alla fall på kupongen här. Det är dags. De har tryckt på reset-knappen, Anders, och startar om nu. Exakt. Bosse, har vi någon skräll från dig också? Ja, absolut. Nej, men jag helgarderar ju Burnley där, så jag hänger på Anders resonemang. Nej, men jag tycker att programmet har visat, Jonas, att våra två lagkompisar, de hakar ju på match nummer 1 där. De där spikarna de har där verkar ju vara väldigt tunna. Nej, men jag tror, alltså, vi har ju pratat mycket om den matchen. Och min absoluta känsla är att det här blir, jag gillar Arsenal, har ju gjort det ända sedan, till och med tidigare när Anders spelade med Liam Brady och grabbarna. Så att jag gillar verkligen Arsenal och jag tycker det vore fantastiskt om någon kunde utmana ordentligt i år. Men med allt det vi har pratat om kring där så det luktar liksom lite att det här är en bra match för Brentford. Så att jag har en kryss 2 där. Jag skulle, som jag sa, tror jag i början kunna helgardera den här matchen. Men vi fick nöjas med en kryss 2. Men att det blir lite svajigt för Arsenal i den här matchen, det tror jag. Mm. Ja, ingen given seger där. Tony, har du någon skräll också åt oss? Ja, alltså jag måste plocka med Blackburn. Alltså, Blackburn är ju ett lag man aldrig kan lämna utanför i någon match, i något tillfälle. 80-20%, ja, men jag kliver på Blackburn, även om de är som
ja, de är ojämn och de kan vara helt värdelösa och de kan vara hur bra som helst. Men 20% Blackburn, ja, jag tar med det. Det är inte Real Madrid de möter, det är Stoke. Stoke har imponerat, Stoke är bra hemma. Men de är också svajiga liksom, så, mm. Så det är det. Så här tror jag nog på en svängig match som alltid med Blackburn involverade. Det spelar ingen roll om de ligger under 2-0, 3-0, då blir 4-4 eller något till slut liksom. Vinst eller nej, jag måste ha med Blackburn här och jag gubbar den match nummer 12 då. Jag tar med Stoke då. Men jag ser på procenten här nu att det finns ju nästan inga värde på Stoke här heller. Så antingen får man ju nästan helgardera eller kliva på kryss. Ja, Stoke är otroligt överstreckade just nu faktiskt. Sen får vi se var det landar. Men här måste man ju ha mer tecken i alla fall. Ett kryss 2 är ju allra bäst förstås, men kryss 2 är ju också fin. Ja, när man ser procenten och med tanke på hur de ska kunna, även om Stoke, jag vet inte, det är en svajig match alltså. Ja, jag sitter ju med ett kryss där, det känns ju inte bra nu när du pratar upp det här. Min skräll, jag gillar ju Bosse, ditt kryss här i match 9 här på Millwall Coventry, det är kaxigt, men jag har ju Coventry som min skräll också, så att jag är ju lite på din linje ändå och inte ta med ettan eller i alla fall ha med Coventry. Oj, vad de är kraftigt översträckade, Milo. Stryket ting alltså. Coventry som de har ju haft en tung säsong. Tappar ju båda sina anfallare inför säsongen här. Och framförallt Gökeres då, som svår att ersätta. Men i grunden är ju Coventry ett bra lag. Och svenska folket sträcker ju Millwall jättehögt här på hemmaplan. Men Millwall, de är också en besvikelse i år och inte alls gått att känna igen. Och Coventry då, de har ju jättebra XG-siffror om man tittar på hur de spelar i matchen i alla fall. Så jag tror att det kan bli en liten sån här omstart också även för dem. Med den här vilan som har varit nu. Att det kommer se bättre ut för Coventry under vintern, hoppas jag på. Och vill ha med Coventry i alla fall. De är ju på 21% just nu. Det är en helt öppen match enligt mig. Så fina procent på både 56% på Millwall. Det är sjukt det. Men det är ju tidigt. Det kommer ju hända mycket tror jag med procenten här också. Så att... Ja, men hela svenska folket tänker ju alltid Millwall hemma. De vinner där nere, vet du. Det är inga problem. Vi måste spika. Anders, man ska väl inte underskatta heller Millwall på den. Där är de ju... Nej, det ska man verkligen inte göra. Och där är de ju bra. Det är ett lag som har varit nära. Riktigt nära. År efter år efter år. Mm. Men de får inte riktigt till det. Men hemma på den är publiken helt tokiga. Coventry är lite ur form. Därför spikar jag Millwall. Ja, det blir i alla fall en spår. Ja, de är ju verkligen vass på det den i år. 7 poäng på 8 matcher, 2 vinster. Men i år har de inte riktigt gått att känna igen, men man vet ju kapaciteten. Och de vann ju faktiskt med 4-0 i sista matchen också. Det är därför som jag helade den här också, för att jag vågade inte riktigt bara gå åt Coventry-hållet. Men... Är procenten så här så är en hel gardering på sin plats. Snyggt! Vi har också ett inskick från Bobby här också som kommer med en giftig spik, har han sagt i alla fall. Jag har inte lyssnat själv här. Vi ska höja volymen bara. Det kan vara lurt att lyssna innan du säger på sändning. Man vet aldrig vad han får för sig. Alltså. Så länge han inte tar av sig kläderna så kommer jag kan inte... God morgon nu till stugorna och välkomna till Bobby Briljerare. Jag tror att vi kanske skriver uppsnackstyk, tipset historia här, där faktiskt min spik är mer understreckat än min skräll. Bobby Spik, Coventry. När jag kollade i morse så var de 15% understreckade. Och det tycker jag är en otroligt fin spik med bra värde. De spelar bra fotboll. Om sånt värde så kommer jag inte avstå. Coventry är det bättre laget och Millwall har inte alls presterat. Och på hemmaplanen för Millwall så har de tagit 1 av 12 möjliga poäng. På 4 senaste på hemma på The Den. Så... Coventry väljer jag att spika. Bobby Spong då? Ja, men Cardiff hoppar jag in på där. 12% understreckade. Preston har verkligen överpresterat. Påminner lite om Blackburn förra året. Och snart så tror jag att det kommer spika precis som det gjorde för Rovers. Cardiff har endast en förlust på senaste 9 inbördesmötena. Så ja, jag går emot svenska folket här och kör en kryss 2 på Preston Cardiff. Ska bli intressant att höra vad ni tycker om mina tankar. Se fram emot ett bra uppsnack. Och jag har öppnat Bobbys klassiker. 2 elgarderingar. 8 elgarderingar. Finns att köpa inne på direkta rid. Butiksandelar.
eller förlåt, Svenska Spel, butiksandelar, direktnäri och hobbysklassiker. Ha det bra, trevlig helg, hej. Mm, och där kan man hitta alla våra uppsnackade rader här som man kan köpa in sig på. Och så kommer vi ju med en stor kupong också. Då får vi väl väga in Bobbys tankar här också. Han går ju ganska rakt emot er också med Cardiff. Jag gillar tankarna där, men jag är mest imponerad över hans täta hår. Hur fan får man det? Vad använder han för schampo liksom? Ja, exakt. Helvete vad tätt det var. Uppsnack. Han kan ju ge halva till mig utan att det märks. Ja, exakt. Det är mycket hårsnack i det här uppsnacket. Ja, men vad fan, jag har ju ingen. Jag vill ju också ha hår. Jag har inte råd att åka till Turkiet bara sådär. Nej, precis. Får dra 13 nu. Turkietresa. Mm. Ja, men det var i alla fall Bobbys uppsnack. Är det något vi vill kommentera där? Det var ju ganska så vassa drag han kör här också. Offensivt. Men det är ett litet tecken på att det är en svår kupong. Vi går ju mot varandra också. Även vi mycket. Ja, men jag skulle precis säga det du sa, Jonas. Alltså, du visar väl liksom lite, vi pratar mycket Preston där och han pratar mycket, mycket Cardiff. Och vi pratar mycket Millwall och styrka hemma och han pratar Coventry och så vidare och så vidare och så vidare. Alltså det här, det visar att vi behöver lite fru Fortuna på lördag här nu. Att verkligen sätta de rätta tecknena så kan det bli som vi har sagt i sändningen här, att det... Det kan bli bra utdelning på den här kupongen, det är nog ingen tvekan. Jag tror att det blir en kupong som gynnar lite större rader den här veckan. Vi har ju sett många veckor nu när det har varit lite mindre rader kanske som har gynnats av att det har varit mycket favoriter som vinner. Men den här veckan tror jag faktiskt att vi kommer ha nytta av att vi har en lite större rad också, Anders, man kan köpa in sig på. Du har alldeles rätt i det. När man tittar på den här, alltså, då, det kan bli en enorm utdelning, kanske en ensam vinnare, för att... Det finns många, många falluckor, och tittar du bara på Nottingham Burnley Luton där, som många, många kommer gå emot. Varför skulle de inte kunna vinna hemma mot ett Brighton, West Ham, Crystal Palace som inte är så jävla topplag? Så att det finns lite sköna falluckor här för tipparna. Så det kan bli en skön kupong där till slut. Vi har ju rekord. Om vi skulle bryta ner de här nykomlingar Burnley, Luton och Sheffield United här som spelar hemma då. Ett av lagen kommer ju att vinna. Ja. Vi utgår ifrån. Så då får man bryta ner det så. Vilket av de tre lagen har störst chans att vinna? Är inte det Burnley då? Ja, då har vi fyra till och med. Nottingham, Burnley, Luton, Sheffield United då, som alla med. Ja, men Nottingham skippar vi, för Brighton fixar det där. De håller bollen och så latchar de in en form av ett kryss där. Så där tror jag inte Nottingham. Men borde Burnley. Inte Burnley ha störst chans att vinna av de där tre lagen? Och de har minst procent. Mm. Nej, jag går på, det är min känsla på min skräll på Burnley. Jag vet inte fan, det är svårt. Det är jättesvårt, va? Det är jättesvårt kupong tycker jag den här gången. Jag tycker att om man måste välja en av de hemmalagen att vinna så är ju Burnley bäst att ta med till 20%. Så känner väl jag efter Anders. För Anders uppenbarelser, de ska man inte skoja bort alltså. Nej. Jag vet inte fan vad han dricker för te på kvällarna, men... Ja. Jag har fått inte... tre sköna uppenbarelser. Senast var ju Turkiet, jag och Bosse där, och den satt ju, och vi har haft lite sköna skrällar. Ska vi avsluta programmet med några klipp? Sex stycken klipp, så att jag kör dem lite snabbt här. Först har vi direkt vad som händer. Ja, först har vi Vita hästen då. Såg ni det här? Det är återigen en tackling på domaren här. Den här kanske var lite mer medveten än de andra jag har sett från Timrå-spelarna och det faktiskt dock. Det här är alltså Kaspar Gillberg i Vita Hästen. Vet ni vad han fick för straff efter den här tacklingen? 4 år på halv. 30 000. 6 månader. Vad skulle ni ge för straff? 6 månader. 4 år på halv. Utan bröd, bara vatten. Nej. Han får faktiskt 1 år och 1 månads avstängning för den här tacklingen. Jo, men det är en charging det där om du tar i hockey. Den tacklingen är charging. Han är för långt ifrån Sverige. Så det är game misconduct om man gör det på en spelare. Det sjuka är att han får inte ens någon utvisning först här. Det är ingen som dömer någonting. Utan det här tar ju sen disciplinnämnden förstås. Hur gick det med domaren bryter armen faktiskt också. Ja, så det var ju, han får ju åkas. Den är ganska medveten den här tacken. De andra har varit lite open ice också. Så det har varit liksom en domare som gled ut mitt framför en spelare som kommer full fart. Då får ju domaren skylla sig själv. Men här är ju livsfarligt. Så nej, det är
Nästa är kanske lite mer otur. Det här är Josefina Svarvar heter hon i Karlstad som kommer helt fri och lyckas missa det här. Nej. Kolla här, här får hon bollen. Öppet mål. Varför slänger hon inte in klubban? Är det en back eller? Hon har nummer 99 som Wayne Gretzky och kan inte snurra in den där alltså. Nej. Hon får byta nummer efter den här matchen. Som tur för Josefin så vinner de igen den här matchen med 5-4. Så att, det blev i alla fall inte matchavgörande. Men det är... Måste jag lira underspel här. Ja. Men sen fick vi också ett inskick, Tony, på när du la en straff. Vi har ett klipp faktiskt innebandy när du lägger en straff. Ja, då måste det vara en riktig snurre. Jag är riktigt vass på bandystraff för oss. Här har vi ju Tony. Det ser lite ut som mig runt här. Ja, exakt. Kolla här. Det kunde ha varit jag alltså. Missa, då ska du missas ordentligt och smällas. Ja. Rakt in i... Jag vet inte när det börjar. Det börjar gå dåligt när han ska försöka lobba målakten här, tror jag. Sen bara fortsätter det med... Han fäller ju honom. Målakten fäller. Sen har vi ett geni här, också från innebandyvärlden. Kolla på den här frislaget han gör. Det går snabbt, men vi kommer se det i pris här, kolla här. Det går ju alltid snabbt i innebandy. Han slår den på foten, vad säger vi om det här? Det är innebandyns Anders Limpar. Han är där, alltså genialiskt som du har skrivit. Det här är thinking outside the box, va? Det är sånt där älskar jag. Fan vad vackert. Och så veckans geni nummer två då. Det här såg ni säkert. Ja, den här är legendaren. Så fort en spelare har pucken så håller han på den spelarens klubba hela tiden. Så fort en klubba går sönder så kan han direkt ge. Och då tänker man ju så här, det här kan inte ge någonting, eller hur? Så tänkte jag i alla fall att det här är... Men då hittar vi det här gamla klippet från Torontos Mitchell Marner gör mål. Kolla hur målet går till här, ska vi se. Här är Mitchell Marner. Hans klubba går sönder, han kastar den. Får en ny av den här materialaren. Det är klart. Och gör mål. Ja. Det går ju faktiskt. Han får en assist på den där materialen. Det är det som är så. Ja, han pekar ju på honom efter målet. Ja, han ger cred till materialen där. Det där är sjukt. Helt plötsligt blir han snabbare än någonsin när han ska hämta en ny klubba också. Ja. Ja. Och så bara sätter han dit den. Ja, han är professionell alltså. Ja, det var snyggt. Materialen. Och så sista, Bosse, det här är till dig. Hittar jag. Saudiarabien mötte Pakistan förra veckan. Till dig. Ja, men Saudiarabien vann med 4-0. Men kolla på den här hörnan nu när Boulaya, nummer 8 här, och Rashid Nabi, Pakistan, de kör en kram. Det är kärlek, Bosse. Man ska inte hata. Kolla här. Ja, där är bra. Ska vi kramas? Ja, vi tar en kram. Ja. Det får man gärna göra på alla andra ställen utom i straffområden när man har hörnar emot sig. Då kan man inte krama, så då kan man inte gå på det där sättet. Nej, annars är jag mycket på att krama. Ja, exakt. Jag antar att det kanske stod 4-0 så att matchen kanske var död. Men... Ja, bra. En fin avslutning tycker jag ändå. Ja, mycket fin. Och veckans idiot går väl till Kaspar Gillberg då, i Vita Hästen där med taktikdomaren. Det är tuff alltså. Mm. Det som stör mig är att hockeyspelare pratar väldigt om att de är stora, starka, tuffa, balla killar. Och så kan man göra på det där sättet. Det är liksom, det är för dåligt. Mm. Och för dåligt var ju också Tonys straff där. Du får hem och träna nu, innebandy helt enkelt. Ja, alltså jag skyller på klubban. Jag hade en sån där gammal Håkan Lob innebandyklubba med någon jacki. Så jag fick inte riktigt rätt. Härligt. Vi är väl nöjda, Anders. Vi har yes, ja. Vi kör. Tackar vi för oss och så går vi för 13 rätt. Man kan köpa in sig på vår stora rad som vi kommer lägga tillsammans allihopa med 13 helgarderingar för 1,5 miljoner. Mm. Eller det kanske är läge för det. Ja, vi hörs imorgon om den raden. Så ska vi sätta något klurigt. Ja, det blir bra. Mm. Härligt. Ha det bra allihopa. Hej då.